Hallå och välkomna till detta seminarium på Timbro. Mitt namn är Adam Sveiman och jag är ansvarig för integrationsprojektet här på Timbro. Där vi släpper böcker och rapporter på en rad olika teman. Allt ifrån den här typen av kanske mer ideologiska principiella frågor men även väldigt praktiska handgripliga saker som hur funkar integrationsprojekt, hur funkar det i andra länder, hur gör man, vad funkar bäst, vad funkar mindre bra och så vidare. Jag skulle be att stänga av mobiltelefoner eller i fall stänga av ljudet. Det är väldigt, väldigt viktigt. För vi kommer att spela in här. Så det är väldigt viktigt att ingenting blir stört. Så sätt av dem. Samt sen när det kommer att frågestund på slutet så är det väldigt viktigt att ni, när ni får mikrofonen, jag kommer att springa runt här, så får ni gärna sätta mikrofonen så här så att ni verkligen hörs. Det är jätteviktigt. För annars kommer er fråga inte komma med i inspelningen. Då kommer bara vi här inne höra den. Och det är kul, men det är inte tillräckligt. Och att ni står upp och gärna presenterar er dessutom. Det är väldigt viktigt. Så att det blir tydligt vilka som ställer frågor. Med detta så vill jag lämna över ordet till Eli Gönder som är moderator och ansvarig här. Tack så mycket. Tack så mycket. Välkomna. Jag har alltså fått i uppdrag att moderera det här seminariet. Jag är doktor i religionshistoria med inriktning mot islamologi. Jag har bland annat sammanställt en antologi för Timbros räkning om religion, politik och samhälle. Jag har skrivit en rapport för Fri Värld om islam i världen. Den 15 april förra året så skrev jag en artikel i Korren med anledning av det som då kallades för Mustafa-affären. Och där skrev jag att det borde inte ses som en långsökt gissning att partierna i båda fallen, det vill säga avseende Abdirizak Waberi och Omar Mustafa, valt att rekrytera dessa män för att på sikt få muslimska röster. Om så är fallet så är det mer om hur svenska politiker uppfattar svenska muslimer än om hur svenska muslimer egentligen ser på tillvaron. Det skulle innebära att svenska politiker tror att svenska muslimer i allmänhet dras till Islamiska förbundets tolkning av hur islam bör utövas oavsett vad det innebär. Därifrån är avståndet kort till den rimliga slutsatsen att det finns en idé om att svenska muslimer skulle vara en ganska homogen grupp med en gemensam religiös föreställning som kan representeras av en person eller ett förbund. Partierna ska naturligtvis representera sina väljare, men frågan är hur representativiteten bör hanteras från partiernas sida. Och det är alltså med utgångspunkt i hur partierna kan anses välja representanter för sina väljare som detta seminarium kommer att hållas. Det här seminariet kommer inledas med att Ivar Arpi kommer att presentera sin rapport i 7 minuter. Och sen kommer i tur och ordning Bosse Ringholm, före detta finansminister och ordförande i den valberedning som tagit fram vallistorna till höstens val, Socialdemokraterna i Stockholm, som alltså har en gedigen erfarenhet av valberedning. Andreas Norlén har bytts ut av Moderaterna, eller Kent Persson har bytts ut av Moderaterna till Andreas Norlén som är riksdagsledamot i konstitutionsutskottet. Han har en doktorsexamen i juridik och ansvarar för minoritetsgrupper i KU. Och sen då naturligtvis Tommy Möller som är i egenskap av professor av statsvetenskap och som ska ge oss en bild av hur det här med representativitet diskuteras inom forskning. När var och en har gjort sitt inlägg så kommer det bli ett utbyte mellan panelisterna och rapportförfattaren. Ivar Arpi, eventuellt ställer jag också en fråga. Och sen är det tänkt då att mot slutet av den här sessionen så kommer också frågor från publiken kunna riktas till panelen. Och då ber jag er att ni, när ni börjar planera era frågor, så planera dem ordentligt. Därför att ni kommer få 15-20 sekunder att ställa en fråga. Och det är väldigt, väldigt mycket man hinner säga på den tiden. Ni får fråga vad ni vill, ni får komma med påståenden och åsikter. Men tiden är alltså begränsad. Och det är av den enkla anledningen att så många som möjligt ska kunna komma till tals. Och med det ber jag rapportförfattaren Ivar Arpi komma upp och presentera sin rapport. Välkommen. Ja, vem representerar Sveriges muslimska väljare? Det heter min rapport och det var en provocerande rubrik har jag märkt.
Men det är medvetet en retorisk fråga. För tanken att muslimer är en väsensskild grupp är inte helt ovanlig. Och då är den medföljande tanken, om man ser dem som en helt väsensskild grupp, att de antingen inte kan integreras alls eller att de behöver en särskild representation och specifika särskilda talespersoner. Och i den här rapporten argumenterar jag för att det inte stämmer. Svenska muslimer representeras av sina valda representanter, precis som alla andra medborgare. För att svara på frågan i min egen rubrik. Men min rapport handlar främst om hur partierna ser på representation. Och utgångspunkten är att det politiska landskapet i Sverige håller på att förändras. Andra skiljelinjer har tillkommit för att komplettera den mellan vänster och höger. En av de mest påtagliga förändringarna är att frågan om identitet har blivit allt viktigare. Kön, religion, etnicitet och sexuell läggning är idag självklara faktorer i politiken. Och det speglar också förändringen av det svenska samhället som har varit väldigt homogent men blivit mycket mer heterogent på senare år. Men också samtidigt mer segregerat. Och samtliga politiska partier i Sverige försöker idag hitta sätt för att integrera och locka väljare bland de segregerade grupperna, men har problem med det. Och för många är identitetspolitik svaret på den frågan om hur man ska tilltala invandrare och minoritetsgrupper. Utgångspunkten för all identitetspolitik är att en gemensam identitet också skapar gemensamma politiska intressen. Det behövs kvinnor för att förverkliga kvinnors intressen, det behövs svarta för att förverkliga svartas intressen och så vidare. I förlängningen av det resonemanget så innebär det också att vita män inte kan representera svarta personer, att män inte kan representera kvinnor, att intressena inte överlappar så att säga. Och det är en problematisk tankegång. Med en sådan logik kan man ju säga att Jonas Sjöstedt, han representerar bara vita män, och Rosanna Dinamarca, hon representerar icke-vita kvinnor. För att ta exempel från ett parti som säkert är väldigt populärt här på Timbro. Och med ett sådant resonemang så blir det också tydligt vilka som främst representeras som individer och vilka som främst ses som grupper som ska representeras av specifika organisationer eller talespersoner. Det vill säga, om man utgår ifrån den här tanken så är det i princip vita heterosexuella män som är individer och alla andra behöver specifika talespersoner. Och denna identitetspolitik står i motsättning till tanken att det är medborgarnas åsikter, ideologier och intressen som ska representeras, snarare än deras religion, etnicitet och kön. Och identitetspolitik grundas också på tanken om autenticitet. Det krävs autentiska företrädare för att tala för olika grupper som anses vara marginaliserade eller segregerade. Personer som avviker från föreställningen om vad som är autentiskt anses inte representera sina grupper. Till exempel Yahya Hassan nu i Danmark, poeten som har fått väldigt mycket kritik och blivit hotad. Han anses inte, den typen av kritiker eller den typen av personer anses sällan representera muslimer till exempel. Och det är också med den logiken som flera debattörer i Sverige har kallats, som har bakgrund som utrikesfödda eller barn till utrikesfödda, har kallats för onkel Tom eller husblatte i olika debatter, för att de inte anses representera de intressen som de objektivt enligt identitetspolitisk logik anses ha. Och tanken om ett objektivt intresse för de här identitetspolitiskt objektivt intresse kan man liknas vid den gamla marxistiska tanken om att ha ett objektivt klassintresse. Och då kan man bli en klassförrädare. Men det är också lite, finns också delar av vad rasister kallar för att vara en rasförrädare, att kalla olika minoritetspersoner för onkel Tom eller sådär. Och identitetspolitiska tankar finns också med när europeiska politiker och beslutsfattare närmar sig islam. Att muslimer behöver en särskild behandling och särskild representation finns ofta med. 2006, ett år efter terrorattentaten den 7 juli, så kritiserades Tony Blair av en muslimsk Labour-politiker för att han inte hade gjort någonting av alla bra idéer som hade kommit fram för hur man skulle motverka terrorism. Tony Blair svarade med att lägga skulden på muslimerna själva och sa att anledningen till att det inte hade blivit någonting, det var muslimernas eget fel. Och i ett citat så sa han att jag är inte den rätta att gå in i den muslimska gemenskapen och förklara för dem att detta extrema synsätt inte är islams sanna ansikte.
Och det är klart att Tony Blair inte är någon muslimsk teolog, så det, han ska inte uttala sig om det. Men samtidigt, det var ingen i den efterföljande debatten som ifrågasatte att Tony Blair var, inte var den rätta personen att gå in i och prata med muslimer. Och just i det här skedet då kan man se att då gjorde man skillnad på vanliga brittiska medborgare och muslimer i Storbritannien. Muslimerna framställdes som en helt avskärmad grupp som hade helt egna spelregler. Och argumentet var att endast autentiska muslimska företrädare kunde utmana extremismen bland brittiska muslimer. Detta är ett tydligt exempel på vad som händer när man låter identitetspolitikens logik styra tänkandet kring de här frågorna. Muslimer framställs då som någonting utöver vanliga medborgare, som icke-muslimer inte kan ha någon kontakt med eller resonera med. Och det var också därför som den brittiska regeringen kände att det var nödvändigt att bedriva kohandel med muslimska organisationer. Och i den här rapporten har jag också tittat närmare på hur Socialdemokraterna och Moderaterna tänkt i två fall där identitetspolitik, där de har fått kritik för att identitetspolitik har varit inblandat. Och det, jag har kollat på Omar Mustafa som valdes in i partistyrelsen för Socialdemokraterna i april 2013, i en vecka innan han avgick. Och jag har kollat på Abdirizak Waberi som sitter i riksdagen för Moderaterna. Och det som förenar de två är att de båda två har varit, eller Omar Mustafa är ordförande för Islamiska förbundet och Abdirizak Waberi var hans företrädare på den posten. Och jag har framförallt kollat på den mediala debatten och läst artiklar och sett hur olika politiker har uttalat sig, hur har debattörer uttalat sig. Och om man tittar närmare på hur Socialdemokraterna hanterade Omar Mustafa-affären så är det tydligt att det finns en identitetspolitisk hänsyn som man har tagit. Man ville ha en ledande muslimsk företrädare i partistyrelse och då valde man en person som hade varit socialdemokrat i några år och var redan med i Stockholms arbetarkommuns partistyrelse. Och ett par exempel från hur olika yttranden som gjordes i samband med Omar Mustafa-affären som det kallas var Therese Lindberg som satt i valberedningen som valde Omar Mustafa. Hon sa, Omar har en profil som ingen annan har i vårt parti. Vi har inga på central nivå som är aktiva muslimer. Och Peter Weiderud som är ordförande i Socialdemokratiska förbundet Tro och Solidaritet försvarade Omar Mustafa med orden, men Omar företräder också en väljargrupp som idag är trognare socialdemokratin än LOs medlemmar. 75% av Sveriges muslimer röstar på Socialdemokraterna. Det vill säga i båda de här två fallen så ansågs Omar Mustafa vara av några tongivande socialdemokrater vara en representant för svenska muslimer. Yes. I fallet med Abdirizak Waberi har jag däremot inte hittat några uttalanden som tyder på att Moderaterna har agerat identitetspolitiskt. Det finns också skillnader mellan fallen som jag inte hinner gå in på här, men Abdirizak Waberi har blivit inkryssad och hade femte mest personkryss av alla moderater i hela Sverige. Och hade fler kryss i Göteborgsregionen än vad Fredrik Reinfeldt hade. Så det finns ingenting som tyder på utifrån den mediala debatten, eller ingenting som jag har tagit del av som tyder på att ledande moderata företrädare som talar om Waberi i termer av en representant för hela den muslimska gruppen. Och nu slutligen så vill jag bara säga att det bor nästan 500 000 människor i Sverige som har rötter i muslimska länder. En knapp tredjedel beräknas vara i någon utsträckning utövande muslimer. Och tro att man kan hitta en enskild person eller ett enskilt förbund eller en enskild talesperson som kan föra hela den här gruppens talan är ganska fel tänkt, tror jag. Det argumenterar jag för. Yes. Jag hade tänkt mig en... Tack så mycket. Tack. Jag hade tänkt mig en kort följdfråga faktiskt, men jag släpper den tills vidare eftersom jag hellre vill att panelisterna kommer upp och har sina åsikter om det här. Så får jag be dig, Bosse Ringholm, om att börja. Där. Varsågod. Tack. Jag har nyligen avslutat ett arbete som ordförande för Socialdemokraterna i Stockholm som ordförande i valberedningen som har tagit fram listor inför riksdagsvalet, landstingsvalet och kommunfullmäktigevalet i höst. Vi hade 800 kandidater att välja mellan som hade
blivit föreslagna av olika organisationer, vilket ju oerhört glädjande som en del i demokratin. Och ungefär 400 av dem blir placerade på listorna. Och även om vi mot förmodan skulle inta alla platser i Stockholms stadshus och landstinget och riksdagen i höst, så är det knappt hälften av de där 800 som skulle kunna få säte och stämma inom parlamentarisk församling. Vi hade som utgångspunkt, mot bakgrund av inte minst två valförluster 2006 och 2010, att vi ville föryngra och förnya våra representanter i de här församlingarna. Och därför har vi använt i olika sammanhang en kvoteringsregel. Jag är inte den som säger att vi principiellt alltid ska ha kvotering, men ibland tycker jag att kvotering kan vara ett bra instrument faktiskt för att nå de resultat man vill ha. Och i det här fallet, om man vill förnya och föryngra, kan kvotering vara ett sådant instrument. Och utgångspunkten var då i det beslut som fanns, som vägledde oss i valberedningen från partiet i Stockholm, att varannan skulle vara på man eller kvinna. Det har vi kört med sedan 20 år tillbaka. Vi har först i Sverige med den principen och det har fungerat väldigt bra. Det är ingen som säger att det ska vara så för all framtid, om det är sedan 55, 45 eller annat eller någonting. Det får man väl diskutera för varje enstaka val för framtiden. Det andra var att 25% av dem som vi föreslog skulle vara under 35 år, eftersom det var en grupp som var kraftigt underrepresenterad i våra parlamentariska församlingar. Det fanns inte alls på en del år, nästan alls. Och vi hade också med oss i bagaget att 25% skulle ha en utomnordisk bakgrund, som de också var kraftigt underrepresenterade. Man kan hitta andra grupper. Pensionärer, exempel 65 år, är också underrepresenterade. Men om man lägger ihop tillräckligt många 25-25, så blir det mer än 100%, och så många hade vi inte att välja än 100%. Och jag kan ju lugnt säga att när jag ser oss som nu ska delta i diskussionen här, hade vi ställt upp de här kraven för panelens sammansättning här, så hade vi inte uppfyllt något av de här kraven i dagsläget. Eftersom vi är alla män och ingen är under 35 och ingen har utom 31. Du är 31, ja. Och du ser mer ut som 35 plus, om jag ska vara bra på sak. Ja, så är det. Och tiden står dessutom stilla, ser jag på Timbro. Klockan har stannat för länge sedan i den här lokalen, så jag vet inte hur länge jag får hålla på, 7 minuter eller 70 minuter, så att jag tar ut svängen en stund i varje fall. Jag vill först säga att det här med att vara förtroendevald, det är ju faktiskt demokratins livsnärm. För väljare i en demokrati är ju valdagen den stora dagen. Men att bli vald också, att bli vara förtroendevald, som är det sammanfattande begreppet för antingen du är riksdagsledamot, kommunfullmäktigeledamot eller landstingsledamot eller har något annat förtroendeuppdrag, det är ett väldigt fint uppdrag i en demokrati. Tyvärr kan man säga att uppdrag som förtroendevald håller på att gröpas ur på många håll och kanter. Och jag skulle mycket hellre önska, jag har inget emot den här diskussionen självfallet, även om jag tycker att du drar långtgående slutsatser av här med identitetspolitik av enstaka fall. Jag tycker inte det är så enkelt, men det kan vi återkomma till. Men jag skulle hellre önska att diskussionen handlar om andra saker som jag tycker är mycket större hot mot vår demokrati i dagsläget. Det är marknaden som tar över allt mer av politiken. Och som riskerar att folk tappar intresset när man inser att man kanske inte kan påverka politiken på samma sätt när marknaden har tagit över en del av de politiska besluten. Det andra är någonting som inte diskuteras särskilt mycket alls. Expertsamhället, tjänstemannasamhället. Många människor tycker, inte minst ute i kommuner och annat, vad ska jag lägga min röst i kommunalvalet på? Det är ändå tjänstemännen som beslutar. Det är ändå experterna som har ett oerhört stort inflytande i olika samhällen. Det kan gälla på alla olika politiska nivåer. Det tycker jag är två stora hot som borde diskuteras mycket mer som en del av vår demokrati, eller hoten mot vår demokrati. Och marknadens inverkan på demokratins förutsättningar, om expertsamhällets inverkan. Sen är det så att vi som socialdemokrater, vi är ett parti som är sprungen ur industrialiseringen och industrialismen på 1800-talet. Vi är ett parti som från början har varit och är ett rent arbetarparti, ett löntagarparti. Därför att det var en grupp som från början strängt taget inte hade någon plats i samhället, inte hade någon rösträtt, inte hade sociala villkor som var acceptabla och allt annat. Och vi har i förlängningen, de långt över 100 år som socialdemokratin har funnits både i Sverige och annat, varit ett parti som har sett till att kunna förändra villkoren ordentligt för den här gruppen. Och det tycker jag är viktigt när man talar om olika typer av representation, att alla grupper måste finnas med i ett samhälle. Sverige, kanske de nordiska länderna, är ju ganska unika i ett avseende, tycker jag, om jag ser mig ut över Europa i varje fall. Det kan vara så i andra länder också i världen över. Att vi har faktiskt representation av folk med vanliga, inte minst arbetaryrken, löntagaryrken, i våra parlament. När jag under årens lopp har träffat kollegor i Spanien, och Italien, och Frankrike och England och var det än någonstans ute i världen, så har jag upptäckt att deras parlament
har varit överfyllt med advokater, jurister, ekonomer, statsvetare, lärare. Men väldigt få rörmontörer, väldigt få servitriser, väldigt få affärsbiträden och så vidare. Och där tycker jag vi har i Sverige ett försteg i demokratiskt avseende, att vi har representerat stora befolkningsgrupper som är viktiga att få in också i vår demokrati. Och det har inte minst jag arbetat för i vårt parti också, för att vi ska ha den här bredden egentligen. Men jag lägger till sist då, för att det inte blir för långrandig, utan hålla mig med 7 minuter trots att klockan ger mig tillfälle att hålla på länge till. Det är inte min klocka. Nej, det är väl ingen som vill ha ansvaret för den här klockan, misstänker jag. Så kan jag säga att det är klart att om man har organisationer av olika slag historiskt, nykterhetsrörelsen har varit en sån, som har varit en stark folkrörelse, så var det så att i arbetarrörelsens barndom så var det mycket av samarbete mellan nykterhetsrörelsens företrädare och arbetarrörelsens företrädare. Och det var viktigt för arbetarrörelsen att få in folk, exempelvis för en så stor folkrörelse som nykterhetsrörelsen. För andra partier har det varit kanske närbesläktat att via frireligiösa organisationer och Folkpartiet, för att ta ett exempel, vilket ju nämns också, kanske finns som form av kopplingar. Och jag tycker inte så konstigt i dagsläget heller att om det dyker upp nya grupperingar av olika slag, inte minst därför att vårt samhälle ser så annorlunda idag än det gjorde för 25 eller 50 år sedan, och vi har invandrargrupper som kommer till Sverige, så är det viktigt att de invandrargrupperna också känner att de är sedda och de får göra sin stämma hörd i olika sammanhang. Jag tror inte ett ögonblick på, och där kan jag möjligtvis dela i din slutsats på den punkten då, att man kan säga att bara för att man tillhör en viss grupp, religiös tro eller någonting annat, så omfattas alla de personerna av samma politiska uppfattning. Det är klart, spridningen är stor där också. Även jag inser kanske att när många chilenare kom hit på 70-talet, efter Pinochet och diktaturen och allt annat, så var väl så att de flesta chilenare som kom hit, de röstade vänster. Många röstade socialdemokratiskt. Det var inte så många som röstade på Moderaterna eller Högerpartiet på den tiden. Av naturliga skäl. Därför de kom från sådana förhållanden att de var vänster och hade reagerat mot den diktatur som hade inrättats i deras hemland. Men det är klart, vi har fått andra grupperingar under årens lopp och de har andra bakgrunder. Och jag delar alltså slutsatsen att ingen kan säga att jag representerar just alla i min grupp. Men vi har ansträngt oss, för att avsluta då, i Stockholm, för att försöka få den här breda representationen. Vi har uppnått de här målen, att vi har både män och kvinnor i samma omfattning ungefär. Vi har ungdomar med i större omfattning än vi har haft någonsin tidigare. Och vi har framförallt många mer utomnordiska medborgare med också, som på så vis gör att de känner att de också kan få prata, inte för sina grupper i första hand, utan tala om sina erfarenheter. Hur det är att vara i Sverige, arbeta i Sverige eller inte arbeta i Sverige, eller vad för erfarenhet som man har. Och jag tror att just den här bredden i erfarenheten är oerhört viktigt. Och då vill jag sluta med att säga att vara förtroendevald, det är fint i en demokrati. Men att vara förtroendevald förutsätter också att man har en spegel så långt det går av hela det svenska samhället. Och det vill jag som socialdemokrat, och det tycker jag har bidragit till med exempelvis i mitt valberedningsarbete inför höstens val. Sen får väljarna se till att det också kan bli en realitet efter höstens val, men det är en annan historia. Tack så mycket. Tack Andreas. Tack så mycket Bosse, och Andreas, du är välkommen. Jag ställer mig emot sådär. Tack så mycket. För att börja med att svara på frågan i rapportens rubrik, så skulle jag säga att jag är en av dem som representerar de av Sveriges muslimer som röstar på Moderaterna. Men jag representerar dem inte i deras egenskap av just muslimer, utan i deras egenskap av moderata väljare, av moderater. På samma sätt skulle jag säga att jag är en av dem som representerar alla andra som röstar moderat, oavsett om de är kristna, judar, buddhister, ateister, oavsett om de har sitt ursprung i Motala, som jag har, eller Moldavien eller Mogadishu. Det är ju så vår demokrati fungerar. Människor samlas i partier utifrån grundläggande värderingar och uppfattningar i politiska sakfrågor. Det som i rapporten kallas identitetspolitik, som ju egentligen beskrivs i två former, dels det som rör sig inom partierna och dels det som finns i relationen mellan politiken och civilsamhällets organisationer. Det uppfattar jag att vi framförallt diskuterar i relationen inom partierna.
Och då är min bild att det beskrivs som att människor lyfts fram inom partierna till förtroendeuppdrag för att de anses företräda en viss grupp, etnisk, religiös eller sammansatt på annat sätt, snarare än sitt parti. De förväntas då för gruppens åsikter snarare än partiets åsikter. Och jag måste vara ärlig och säga att jag känner inte igen det i svensk politik. Om det förekommer så är det i mycket liten omfattning, skulle jag säga, att man ser förtroendevalda inom partierna så som företrädare för etniska eller andra grupper, minoritetsgrupper. Det uppfattar jag är en marginell företeelse. Därför att det är en ganska annorlunda sak jämfört med social representativitet, som ju också diskuteras kort i rapporten. Social representativitet, som också poängteras i rapporten, är någonting helt annat, nämligen att partierna strävar efter att ha valda företrädare med olika bakgrunder och erfarenheter. Och då kan jag ju som moderat företrädare naturligtvis säga att Moderaterna strävar efter valsedlar som återspeglar den variation som finns i det svenska samhället. Om man ska utforma, om man har ambitionen att utforma en politik som är bra för hela Sverige och alla oss som bor i Sverige, så tror jag att man har bättre förutsättningar att utveckla den politiken om partiet och de som arbetar i partiet består av människor i olika åldrar, med olika yrken. Det är både män och kvinnor. Det är människor från alla delar av Sverige. Människor som har bott i Sverige i generationer. Människor som har kommit till Sverige alldeles nyligen. Men det är ändå, med all den variationen, människor som förenas av ambitionen att gemensamt bygga ett gott samhälle utifrån en gemensam värdegrund. Och det är naturligtvis viktigt, och det är någonting som är bra, och det har Moderaternas partistyrelse antagit riktlinjer för hur vi ska tänka ute i länsförbunden när vi sätter samman olika valsedlar. Att det är viktigt att det finns en rimlig balans mellan män och kvinnor, att det finns nya kandidater, alltså personer som inte tidigare har kandiderat för Moderaterna, att det finns unga människor med, att listorna i största möjliga utsträckning speglar den mångfald av utifrån etnicitet som finns i det svenska samhället. Men det innebär ju inte att man väljer in personer så som företrädare för olika grupper, kvinnor, etniska grupper eller annat, utan att man vill ha en bredd för att få ett spänstigt samtal, en bra diskussion, ett kreativt arbete där många olika erfarenheter och referensramar kommer till nytta. För det är väl viktigt att säga om rekryterings- och nomineringsarbetet inom partierna, att i vart fall inom Moderaterna så är det inte en centralstyrd process som kommenderas från Stockholm, utan det är varje moderat länsförbund som själv förfogar över den processen. Man tar in nomineringar, man genomför medlemsomröstningar, det vi kallar provval. Man har en nomineringsstämma med företrädare för alla partiföreningar i länet som röstar fram den här listan. Det vill säga, det krävs ett ganska brett stöd för att komma på valbar plats. Och varje kandidat måste också underteckna en kandidatförsäkran där man försäkrar att man står bakom till exempel Moderaternas grundläggande värderingar. Och till detta kommer naturligtvis att väljarna har möjlighet att lägga sina personröster så småningom. Så det går inte att kommendera fram kandidater som har olika kännetecken eller tillhör olika grupper, utan det här är en demokratisk process inom partiet. Avslutningsvis så när jag fick erbjudandet att delta i den här paneldiskussionen, så tänkte jag tillbaka när jag var muffare på 90-talet och diskuterade det här med representativitet utifrån ålder ibland. Och då var min tes alltid att jag företräds mycket hellre av Gösta Bohman, som då var i 80-årsåldern, än av Veronica Palm, som är lika gammal som jag. Och jag tror att det är bra att det är på det sättet. Det ska vara på det sättet, därför att partierna och demokratin bygger på åsikter och inte på någonting annat. Tack så mycket. Då gav du mig faktiskt en minut över att ställa er två en fråga och en till Ivar också, innan jag bett om Emelie komma. Var någonstans skulle ni säga att gränsen går mellan social representativitet och etnisk eller religiös representativitet? Och om det finns en sån gräns, varför är den enligt er då nödvändig att dra?
Jag tycker inte att det finns någon sån gräns. Och jag tycker den är ointressant i sammanhanget. För mig är det viktigaste att representationen är bred i bemärkelsen. Jag håller med Andreas om det, att den representerar liksom hela samhällsbilden. Då. Sen gör vi det utifrån olika partier. Alltså om jag tittar på Moderaternas riksdagsgrupp idag så hittar jag inte så många arbetare. Det kan jag ju förstå. Men i vår riksdagsgrupp så finns det fler arbetare. Och det vore konstigt om inte det gjorde det med tanke på vår historiska bakgrund. Så för mig är det mer den sociala representationen, den geografiska representationen och sånt som är avgörande, inte den etniska. Jag skulle säga att gränsen går alltså i den stund som man ser en person som företrädare för en, till exempel en etnisk grupp, och man förväntar sig att den personen ska tillvarata den gruppens intressen snarare än att vara en talesperson för partiet, någon som driver partiets frågor och, i debatt och i andra sammanhang. Då har man klivit över gränsen, och då menar jag att det är negativt om man gör det, därför att då ser man inte människor som individer, utan då får man det här grupptänkandet som kritiseras i rapporten också, att de olika etniska grupperna har sina gemensamma intressen, och jag tror inte att det är på det sättet. Tack. Du ska få kommentera allt det här, Ivar, snart. Jag ska inte ställa dig en fråga nu. Jag spar den svåra frågan till sist. Så jag ber Tommy Möller komma och kommentera rapporten. Varsågod. Här, bredvid mig. Det ska kännas tryggt och säkert. Kan jag dra i det när det har gått 7 minuter? Tack så mycket. Ja, innan jag går in på det här med representation och hur vi statsvetare resonerar kring den typen av frågor, så några korta kommentarer bara med anledning av rapporten. Om det verkligen vore så att muslimer upplever att de bara kan representeras av muslimer, eller kvinnor bara kan representeras av kvinnor, då vore det väldigt problematiskt för demokratin. Och när det gäller för just muslimers vidkommande skulle det vara ett stort misslyckande också för svensk integrationspolitik. Men riktigt där är vi väl inte än. Och en annan reflektion gäller ju att det samtidigt ju ändå finns en sorts bärighet för den här diskussionen. Alltså identitetspolitik har ju, precis som du konstaterar, Ivar, blivit väldigt aktuellt, och sen ganska lång tid tillbaka så har ju framförallt genom den feministiska teoribildningen det här med närvarons politik blivit en stor fråga inom forskningen. Och där kan man säga att det handlar om legitimitet, och det handlar om makt, det handlar om synliggörande, och det handlar om tillvaratagande av erfarenheter som är könsrelaterade. Och man kan konstatera också att närvaron gör skillnad i politiska församlingar som har många kvinnor, så blir dagordningen, typen av frågeställningar som kommer upp för diskussion och beslut, av lite annan karaktär. Det finns alltså vissa skillnader. Och det går säkert att överföra det där även på etnicitet och på andra faktorer också. Det är klart att någonstans finns ju även en någon sorts mättnadsgräns för att hur många, så att säga, sociala kriterier vi får in för det här med identitetspolitik, så blir det ganska fragmenterat till slut. I Sverige har vi en lång tradition av det här med socialt, alltså representationstänkande, men då har det varit klass som har varit utgångspunkten, precis som du slår fast. En sista reflektion också innan jag går in på representationsfrågan, det är ju då att det här med rekryteringsprocesser och nomineringsförfaran inom de politiska partierna är ju ganska ibland ganska speciella processer. Det handlar om maktspel som ibland kanske tar fram de sämsta sidorna av människor, och det är många slipade knivar som utdelas. Och här är det väl så att i de här fallen som du diskuterar, som jag av din rapport att döma och den mediebild jag har av de här fallen, där kan man konstatera att partierna på lite olika sätt faktiskt inte har lyckats fullt ut, för att uttrycka saken något diplomatiskt. Men då när det gäller den här frågan om representation som jag blivit ombedd att kommentera särskilt, så det är klart att här ser vi ganska tydliga skillnader mellan er två, Andreas och Bosse. Alltså,
för Socialdemokraterna så är det här med social representation viktigt. Alla ska med, vad du är inne på. Det är så ni tänker i kvoter. Och jag ska inte liksom ta ställning personligen där, men jag konstaterar att ni har helt olika utgångspunkter, för du talar om åsiktsöverensstämmelse. Men egentligen talar ni om samma sak ändå, för att ni talar om representation som det handlar om en sorts avspegling. Alltså att parlamentet i det här fallet ska vara en miniatyr av befolkningen i stort. Och det kan man ju resonera på lite olika sätt då, uppenbarligen. Och det är klart att så har ju också forskarna ofta resonerat, och då möter vi ofta larmrapporter i medierna om att det finns olika avvikelser när det gäller representation. I olika grupper är inte fullt ut representerade i statistisk mening. Och det här är då ett demokratiskt problem som vi uppmanas vara bekymrade över. Och det är klart, det kan man ju vara, för jag tror precis att det finns ett problem där, ett legitimitetsproblem, om vissa grupper systematiskt känner att de inte är sedda i politiken, självfallet. Men jag vill bara erinra om att det finns också lite andra idéer om vad representation handlar om. Och Bosse Ringholm var inne på ett spår här lite grann, det här med förtroenderollen som du var lite bekymrad över. Och det är klart att till att börja med kan vi konstatera att folk när de röstar gör ju ungefär på det sättet som vår moderata företrädare här önskar att de gjorde. De uppger själva att de i första hand går på åsikten. Det är den viktigaste anledningen till att folk, när de själva i de här valundersökningarna vi gör, får ange orsaken till sitt val av parti. Men det näst viktigaste, det som jag nu kommer in på, det som är ganska intressant i sammanhanget, det är kompetensfaktorn. Man röstar på personer, framförallt era väljare, röstar i väldigt stor utsträckning 2010 på personer som ansågs vara särskilt väl lämpade på att representera Sverige. Och den här representationsidén är ju ganska gammal, och det bygger på att när vi väljer förtroendevalda så vill vi ju inte nödvändigtvis rösta på någon som är en klonad kopia av en själv. Man överför det här, vilket kanske kan uppfattas som långsökt, men egentligen inte är det. I andra sammanhang än politik, till exempel om man blir allvarligt sjuk, då vill man ju inte möta en läkare som är en klonad kopia av sig själv nödvändigtvis, utan att någon som har erfarenhet av sjukdomar, vad det kan vara för sjukdom, eller om man behöver en rörmokare. Och det är klart att det, som sagt, det kan tyckas långsökt, men det finns ju faktiskt vissa kompetenskriterier som är specifika just för politik, och det behöver jag inte undervisa er om kanske. Det handlar om att man som riksdagsledamot till exempel har, visserligen tillsammans med 348 andra personer, ansvar för hälften av nationens, halva nationalekonomin i stort sett. Man har ansvar för lagstiftning, tvingande regler för hur vi ska bete oss som medborgare. Och man har att varje dag kalibrera mellan olika intressen. Starkt representerade intressen eller svagt. Det här kräver en specialistkompetens, det kräver gott omdöme, det kräver erfarenheter, det kräver förmåga att kunna också kritiskt värdera information man hela tiden möter när man ska möta lobbyister, journalister, tjänstemän. Och det är klart att det här, om man då jämför till exempel kravet att man vill ha många unga, det kan ju vara viktigt i många fall, men kanske ändå smäller lite högre att man har lite erfarenhet och lite intellektuell förmåga att kunna värdera de här viktiga faktorerna. Så att det var en reflektion. Och en sista idé om representation handlar ju faktiskt om ledarskap. Att man, alltså att man är företrädare, det kan ju också innebära att man träder före. Alltså att man inte bara effektuerar de beställningar som väljarna råkar ha, de önskemål som finns och som är manifesta, utan att man ligger steget före, identifierar strategiskt viktiga framtidsfrågor och bildar opinion helt enkelt. Alltså det är en klassisk idé om vad ledarskap innebär, och där tycker jag att vi har problem idag. Vi har lite för lite av den varan, och det tror jag är ett stort problem för vår representativa styrelse. Ja, det var några som jag kanske har dragit över, så att jag gör en hastig inbromsning här. Så att precis, det har alla andra gjort också. Nej, jag tänkte snarare att du, Ivar, du har ju fått några kommentarer här av panelisterna. Men jag tänker också samtidigt, när jag tittat på rapporten, så jag upplevt en motsägelse i den i ditt resonemang. Du är ena sidan är väldigt mycket för att människor i civilsamhället organiserar sig. Du tycker det är viktigt. Samtidigt i din slutsats så varnar du för att om så att säga, det politiska klimatet splittras upp
i etnicitet eller religion och så vidare, att det är inte bra för Sveriges framtid. Samtidigt har vi ett religiöst parti i Sverige. Ja, Kristdemokraterna som åtminstone började med att vara väldigt tydliga med att man hade en idé om att stå på en kristen värdegrund, och det var utifrån den man drev sin politik. Så rent teoretiskt så förstår jag inte varför det skulle vara ett problem om man bildade ett parti som har, om det är så som du skriver, att idén eller representativiteten ska underordnas väljarnas röst. Mm. Och om det då är så att man lyckas skaffa ett parti eller bilda ett parti som Sverige ser ut idag som är på etnisk eller religiös grund, varför blir det då ett problem som du tycks mena att det är i slutet på din, alltså i din slutsats? Jag ska försöka svara. Ja. Jag tror till exempel om man tar ett parti som skulle ha, men som var en debattartikel i GP i höstas som föreslog att låt islamisterna bilda ett eget parti. Det kanske vore en idé, för jag tror inte att de skulle få så många röster. Men framförallt så tror jag att det vore olyckligt om stora grupper i samhället idag känner att de måste rösta på ett specifikt parti som bara tar tillvara på deras intressen för att de tillhör, har en viss hudfärg eller har en viss religion eller sådär. Och det tror jag tror att det fragmentariserar ett samhälle när man inte, när man frångår då, som du var inne på, en åsiktsrepresentation. Så det jag argumenterar för är framförallt att man ska bevara den tanken. Medborgarna ska representeras enligt sina åsikter, inte enligt sina gruppidentiteter. Sen tror jag också att när det gäller etnicitet och religion, om man kollar historiskt, så tror jag att om man, ett samhälle upplever att man är väldigt splittrat enligt de linjerna, så tror jag att det bidrar till mer konflikter än om man känner att man är splittrade på andra sätt. Jag tror att det är en svår konflikt att hantera. Ja. Hade du någon kommentar, något svar på de kommentarerna du har fått av de andra panelisterna? Det var väl, du var inne på det i din fråga, om just att man ser, det finns en slags gräns man når. Man tänker att det är viktigt med social representativitet, och det finns en konflikt mellan social representativitet och åsiktsrepresentativitet. Men liksom i verkligheten, i realiteten, så kan man inte bara ha en tanke, utan man placerar sig lite olika på den skalan. Men om man tänker att man har olika bakgrund och olika erfarenheter, så får man ett spänstigt samtal i den tanken, som du sa, så ligger ändå en tanke att man också för med sig någonting specifikt i sina egenskaper som man inte har förvärvat oberoende av vad man har för bakgrund. Så det finns ändå en spänning däremellan, uppfattar jag det som. Jag skulle inte säga att man ska 100% tänka bort vad människor har för kön eller etnicitet eller religion, utan man måste ju tänka på sådana saker också. Men jag tror att vi är på väg, om man kollar på en samhällstendens, så är vi på väg mot att bli väldigt fixerade vid hudfärg till exempel. Fem vita män som står och pratar här till exempel. Och så där. Man blir väldigt fixerad, vi kritiserar just sådana saker och hugga ner på sånt. Och det tror jag är en farlig väg att gå. Bosse, du hade en kommentar. Ja, alltså ur historisk synpunkt så brukar ju ofta statsvetarna och Tommy Möllers kollegor säga att det har funnits i Sverige, eller finns i Sverige, intressepartier, typ Centerpartiet, jordbrukarparti. Det har funnits idépartier. Man kan möjligen säga att det ur historisk synpunkt har i någon mån varit rätt, men jag tycker inte att det är rätt i dagsläget egentligen i vissa avseenden, och inte heller för mitt eget parti ur historisk synpunkt. Socialdemokratin har ju både varit ett intresseparti, ett löntagarparti, ett arbetarparti, men också varit ett idéparti med den demokratiska socialismen som slutintresse och som utopi och vision och allt annat man jobbat för. Så det är ju inte så att man kan ibland säga att det ena står mot det andra, utan det kan vara både och. Och lite grann tycker jag på samma sätt när det är diskussionen om representationen också. Alltså man kan skära på leden på olika håll, olika grupperingar inom partierna vad de representerar. Det är säkert så för Moderaternas del att bland de som är tänkbara moderata väljare, så den åsiktsbredd som finns bland dem, så finns det också den åsiktsbredden bland den moderata riksdagsgruppen. På samma sätt som det finns i den socialdemokratiska riksdagsgruppen en åsiktsbredd.
bland de som är våra väljare, som är ganska stor del kanske. Men jag tycker också samtidigt att det är viktigt att komma ihåg att vi mäter ju inte vissa saker på det sättet. Det här med religion, för att ta exemplet som du har med då, som dina två exempel, eller dina exempel här. Men det har ju funnits företrädare, eller personer ska jag säga snarast, med muslimsk tro och bakgrund i den socialdemokratiska partistyrelsen redan på 1990-talet. Det väckte ingen större uppmärksamhet. Utan det är ju egentligen när det kommer till en kontrovers kring någonting som det kan väcka uppmärksamhet. Och det gjorde det kanske det här speciella fallet. Men man kan inte dra långtgående generella slutsatser egentligen. Tack. Därför är det viktigt att få den här bredden i representationen. Tack. Tommy? Ja, den här distinktionen mellan idé och intressepartier. I just ert fall så är det ju naturligtvis så att du har rätt. Marx idé var just intresset. Men ja, men jag tycker att den här diskussionen är naturligtvis intressant på många sätt, och jag vill understryka det här med att representativ demokrati också, det är ju alltså, det är ju så att säga förut, om vi talar om demokratiproblem i stort och utveckling så här, förtroenderollens erodering som du var inne på. Demokratin ändrar karaktär ganska mycket just nu och har skett, alltså det går inte att sätta fingret på exakt när det här börjar och sådär, men på många plan så sker en transformation av demokratin. Och vi kan ju konstatera att just det här med identitetsfrågor har blivit väldigt viktiga, och det är klart att vi vet, som forskare så kan vi säga att vi vet för lite om de här frågorna för att kunna ha bestämda uppfattningar om vad som är bra, så att säga, rent, och som fungerar och som är empiriskt hållbara slutsatser. Det är för tidigt att ha en stark uppfattning om det. Andreas? Nej, men poängen med mångfalden och variationen är ju just att få ett inom partierna ett dynamiskt samtal med många referensramar och många erfarenheter och många verklighetsbilder som påverkar de sakförslag man lägger fram. Det är svårt att lägga fram bra förslag på områden som ingen i partiet har någon aning om hur det egentligen fungerar i verkligheten, och därför så är det ju viktigt med mångfalden och många perspektiv på det sättet. Sen måste ju de förslag och idéer som man samlar in på det sättet vägas mot partiets grundläggande värderingar. Alltså vad är förenligt med vår ideologi att gå fram med som ett konkret sakpolitiskt förslag? Och det är väl där som man då ser skillnaden mot det identitetspolitiska synsättet, där då företrädarna förväntas stå för vissa förslag och åsikter oavsett hur de förhåller sig till partiernas värdegrunder. Och då blir det ju problematiskt med partisystemet. Sen kan man ju känna sympati för ett partis grundläggande värderingar utifrån olika av olika skäl. Man kan ha en etik som bygger på kristen grund, eller som bygger på någon annan religiös grund, eller som bygger på en rent filosofisk, humanistisk, religionsfri grund, så att säga. Men man kommer ändå fram till en gemensam värdegrund som är det som partiet står för. Så tycker jag man kan tänka kring detta. Jag har en fundering till avseende rapporten som jag tänkte att ni också kort skulle kunna kommentera innan vi släpper in publiken. Du skriver i din rapport att i jakten på representativitet så hamnar man fel. Så man söker representanter, i det här fallet illustrerar ju det med det islamska förbundet. Och jag menar, är det så att man hamnar fel, eller är det så att det inte finns några alternativ? Det vill säga, de organisationer eller de som bestämmer sig för att organisera sig, de har vanligtvis ett starkt engagemang och så vidare. Och det är ju bra det, därför det är så demokratin ska fungera. Så människor med starkt engagemang är demokratin beroende av för att kunna fungera. Men det är väl ganska naturligt egentligen att allmänheten och gå till jobbet på morgonen och kanske inte har samma brinnande engagemang. Och om den här organisationen då ändå finns, så säger ju det ändå någonting. Borde inte den lyssnas in på något sätt ändå, även om den inte representeras, eftersom du ändå så varmt talar för den här organiseringen i civilsamhället som du ändå tycker är viktig? Jo, jag ska säga att det finns ett dilemma där i det här, just för att om man tar då hur många som man räknar som muslimer, om man tar kulturella muslimer som kommer från muslimska länder, så är det en mycket, mycket större, många, många fler än de som är engagerade i förbund. Så, men om du ska hitta några som pratar för muslimer, så har du inte så många alternativ än de här olika förbunden.
Problemet handlar, det jag problematiserar snarare är hur man ska vikta olika anspråk och vad, vilka anspråk kan de här förbunden göra och vad har de fog för att göra egentligen. Och att man ska ta det med en nypa salt framförallt. Okay. Så det är framförallt så jag ser egentligen inte att, man, att lyssna in tycker jag egentligen inte är något stort problem. Okay. Jag vill släppa in publiken nu, men ni får 30 sekunder kvar här bara nu eftersom jag räckte upp handen. Bosse, du räckte upp handen där. Jag vill bara koppla till det som Tommy sa förut om behovet av kompetens på kandidaterna. Mm. För det är klart det är oerhört viktigt att det finns kompetens hos kandidaterna samtidigt som de har en annan social bakgrund och någonting sånt. Jag har ett exempel som jag tycker är intressant. Jag har i valberedningen jobbat för att få fram på vår riksdagslista en tjej som är 23 år gammal med kurdisk bakgrund. Hon är ny, inte ny, men hon är ny alltså som på listan. Men hon har alltså 10 års erfarenhet av mig i vårt ungdomsförbund och jobbat och sånt. Hon har verkligen en erfarenhet. Hon har jobbat i Rädda Barnen, Röda Korset, massor av andra organisationer. Oerhört bred kompetens. Och det är ett sätt att liksom lägga ihop alla de här sakerna som är viktiga så att det inte bara är en sak som avgör utan du hittar många saker som tillsammans kan göra att du får bra förtroendeval med bra bredd helt enkelt. Kort 30 sekunder. Ja, det problemet som Ivar Arpi nämner här är väl i och för sig inte unikt för organisationer på etnisk eller religiös grund utan det är ju samma om man tar Naturskyddsföreningen som gör anspråk på att företräda alla Sveriges miljövänner trots att de egentligen är en, har en ganska tydlig ideologisk vänsterprofil får man väl ändå säga. Och så att jag menar, det problemet finns ju på olika samhällsområden och det är något som man alltid måste betänka när man förhåller sig till civilsamhällets organisationer. Det innebär ju inte att man inte ska lyssna och föra dialogen utan bara att man ska ha det i bakhuvudet när man gör det. Slutkommentar på mig. Ja, nej, men det där är jätteviktigt och det är klart att rent principiellt så är det naturligtvis helt oproblematiskt om en grupp individer upplever att de har ett gemensamt intresse eller en gemensam identitet som är så alltså väldigt viktig så är det klart att det är helt odramatiskt att de organiserar sig. Det är inte frågan om det. Det viktiga är att det sker spontant, frivilligt och inte att staten som har varit, om vi går tillbaka till 1800-talssamhället när vi hade ståndsriksdag och annat bestämmer detta och som det kan fortfarande vara runt om i världen. Men det andra då som du är inne på Andreas, det är också att man representerar många. För det är den svenska demokratiska formen av korporativism som vi har haft, den har ju baserats på det faktum att de här stora organisationernas inflytande, det har legitimerats av att de företräder i stort sett, de har haft en väldigt hög mobiliseringsgrad och kan faktiskt på ett trovärdigt sätt företräda de här grupperna i samhället som de har gjort. Och det blir ju problematiskt om man inte gör det. Om det må vara muslimer eller naturskyddsförening eller vad det må vara. Så det är en jätteviktig poäng där. Tack. Nu tar vi frågor från publiken. Adam har mikrofonen och han kommer också hålla i mikrofonen hela tiden. Det är han som håller i mikrofonen. Och ni har 15 sekunder på er att formulera en fråga där, Adam. Första frågan, där precis bredvid dig. Ja, här var det vitt och då menar jag inte väggarna. Jag heter Fatima Dobakil. Ja, vad heter du? Jag ska precis, om jag får chansen. Ja. Fatima Dobakil och jag har en kommentar. Jag tycker att Ivar, dina argument faller lite platt. Jag tycker att antingen är man för identitetspolitik eller så är man emot identitetspolitik. Och då är man emot all form av identitetspolitik. Det vill säga man är emot att kvinnor organiserar sig. Man är emot Liberala kvinnoförbundet för de representerar inte alla kvinnor. Man är emot KD. Man är emot pensionärernas riksorganisation som inte heller representerar alla pensionärer. Och så vidare och så vidare. Och RFSL som inte heller kanske representerar homosexuella eller transpersoner. Så antingen är man för det eller inte. Men i ditt fall så har du otroligt en stor problem med att just muslimer organiserar sig. Eller just att människor som är icke-vita organiserar sig utifrån sin identitet. Tack. Ja, frågan var väl tydlig, eller påståendet? Påståendet var tydligt. Jag har problem med att muslimer och icke-vita organiserar sig, var ditt påstående. Det vore jättetrevligt om du kunde belägga det på något sätt istället för att kasta ut ett påstående. Sådär. Jag säger klart och tydligt i rapporten, jag har sagt det här också. Jag har inget problem med muslims organisering. Tycker det är jättebra. Problemet är när man ser de jag tar de representationsanspråken som vissa organisationer gör. Och som att de representerar mycket bredare grupper än vad de faktiskt gör. Så är det med alla personer, människor som organiserar sig utifrån
Jo, men de fallen... Då borde du vara med också. Det är ingen... ursäkta. Vi har ingen debatt och vi borde stå... Du ställde en fråga och Ivar svarar. Mm. Är du... ett ögonblick. Ett ögonblick. Adam håller mikrofonen. Ett ögonblick. 15 sekunder, var det det? Var du färdig med ditt svar, Ivar? Ja. Okej. Okay. Var det 15 sekunder? Ja. Jag har inte en chans. Men jag ska försöka i alla fall. Ställa frågan till Ivar och moderat Andreas heter du va? Och det här är en nyckelfråga. När du berättar om att Abdirizak och Aberi fick så många personkryss, mest av alla i Göteborg och nummer 5 i Sverige. Då är min fråga, vad tror du det beror på? Är det för att han har gjort så framträdande insatser inom politiken? Han sitter i försvarsutskottet med särskild ansvar för försvarshögskolan. Har han gjort sig känd som en dugande försvarspolitiker? Är han mycket, eftersom han är moderat? Tack, det är bra. Frågan är alltså om varför tror du att Abdirizak Waberi är kryssad som han är? Vad är liksom enligt dig hans varför sitter han där? Varför har han blivit vald? Det kan inte jag svara på. Jag har kollat på debatten kring och hur partierna resonerar kring representation om. Men du, det spelar ingen roll där nu. Du har ställt din fråga, det är klart. Tack. Nej, men det är inte din sak att bestämma hur svaret ska formas. Nej. Jag bestämmer inte hur din fråga ska ställas, du bestämmer hur, och du bestämmer inte hur han ska svara. Nej, men då får du gå hem besviken. Bakom dig där har du. Hej, det är Paula. Jag har en fråga till partirepresentanterna här. Hur, ni båda pratat om bredd inom partierna, antingen via kvotering eller allmän bredd man ska representera hela samhället. Hur mycket av representationen ska ske inom partierna och att diskussionen ska vara där så man når konsensus inom partierna? Och hur mycket ska vi ha att välja på när vi går till val så att den diskussionen sker i våra parlament och församlingar? Det är ytterst en fråga där partierna själva bestämmer vilken bredd de har i sin representation. Alla vet ju att det finns olika uppfattningar inom varje parti. Och det är klart, ju mer en person profilerar sig i enstaka frågor och sånt i en valrörelse, desto större chans har kanske det partiet också att locka väljare som kanske just är trakterade av den frågan som personen har lockat fram. Och det är väl så att alla partier försöker hitta sådana personer som har lite mer personlighet. Jag anar lite grann vad Tommy Möller sa förut, att om jag tolkar rätt, att det finns inte lika mycket av personlighet, utrymme för personligheter i dagslägen i politiken. Jag delar den uppfattningen. Jag tycker att politiken är ibland lite grå och trist eller personrepresentationer. Vi inte tillåter lika mycket. Man borde släppa fram kanske mer frifräsare i vissa avseende. Jag tror att det där tangerar ju lite det som jag var inne på, att det är viktigt att partierna inom sig rymmer en bred social palett, och så att man kan föra bra samtal inom partierna, men också att man därutöver kan ha bra kontakter med organisationer och andra medborgare som inte är engagerade i partierna. Och då prövostenen blir väl lite grann partiets grundläggande värderingar, att de olika förslag man får in i olika sammanhang prövar man mot de grundläggande värderingarna och ser vad kan man då gå fram med sakpolitiskt, och givet de andra begränsningar som finns av ekonomi och annat. Så att det är väl viktigt att det finns ett antal olika partier att välja på utifrån ideologiska utgångspunkter. Och sen, så jag tror inte man ska driva konsensustänkandet för långt inom partierna i och för sig, utan det är viktigt att det finns en bred marknad, så att säga, om man uttrycker det på det sättet. Har du någonting att tillägga? Tommy, fler frågor? Någonting? Ja, där. Hej, Ulf Gustafsson. I Botkyrka vid senaste kommunalvalet så kryssades 3 personer in i kommunfullmäktige. Samtliga hade utländsk bakgrund. Är det en generell bild i Sverige? Är det någon som har tittat på det? Att de som är inkryssade har oftare en utländsk bakgrund? Och om det så, hur ser politiska partierna på den situationen? Ja. Jag vet inte om det är på det sättet. Jag har inte sett någon statistik. Det
Och det är ju svårt att värdera också vad det beror på. Vilka det är som har kryssat, det vet vi ju inte. Vi har valhemlighet. Om det skulle vara ett tecken på att människor med utländsk bakgrund engagerar sig i partipolitiken, deltar i val och gör ett aktivt personval, så tycker jag att det är någonting gott. Annars ser vi ju att människor med utländsk bakgrund har lägre valdeltagande än medborgarna i genomsnitt. Och då är det väl jättebra om man kan hitta sätt att engagera dem mer. Jag tror inte att det går att ge ett generellt svar, för att det är enstaka fall det handlar om. Jag vet ingen statistik på någon har tittat på just personkryssen, hur de fördelar sig på olika kandidater. Men jag kan tänka mig att det är en del personer som har framfört åsikter om någonting mycket bestämt som gör att man lockar till sig fler väljare. Och det andra kan vara att man representerar just någon grupp som känner att vi inte är tillräckligt uppmärksammade, och därför har man lätt liksom att knyta an till en person som känner att det är en person som kanske lyfter våra frågor och vår situation på ett annat sätt. Men det kan vara både och. Okej. Med det är... Ja, vi hinner med en snabb fråga till. En sån här riktig kortis som är halverad. Leif Windvåg, gammal statsvetare. Ingen av er har nämnt medias inflytande i det här sammanhanget. När jag väljer politiker så väljer jag efter två kriterier. De ska ju vara mina ombud. De ska vara kompetenta och de ska ha empati för min situation och mina intressen. Är det här en fråga om att media tycker sen att det är så enkelt att sätta en hatt på dem och kalla dem någonting istället för att inse att de just är professionella ombud? Tack. Jag vet inte om det är någon av er som är som har inte intresse av att svara på det kort. Det är ingen här som är, så att säga, ingen här representerar media. Så vi kan ju släppa det med att det är en intressant fråga, och så kan vi ha det med oss. Nu ska jag avsluta. Egentligen skulle det här avslutas med en liten ceremoni där jag delar ut en liten chokladas. Men jag tänkte bespara er min promenad fram och tillbaka här. Och ni får era chokladaskar så snart det är klart. Och så vill jag tacka er så mycket för att ni har kommit. Hoppas ni har funnit det här seminariet stimulerande och intressant. Och diskussionen om vem som representerar vem och varför, den kommer säkert fortsätta. Tack ska ni ha.